Ja, idag är vi ute då med våra entreprenörer, Arnsjö Skog och Markkonsult och deras underentreprenörer då ifrån Dalberg Skogsvård som är och gör anpassad röjning i vår regionnätsledningsgata här då mellan Lundvik och Odenskog. Ja, det vi gör, vi ska ju alltid sköta om våra ledningsgator och det gör vi normalt vart åttonde år. Då röjer vi ledningsgator och kanterhugger och säkerställer att vi tar bort farliga träd och så här. Men i det här fallet så har vi sett att vi har väldigt höga naturvärden och bra förutsättningar för att skapa bra biologisk mångfald och förstärka gräsmarkerna som vi vill göra då. För att öka den möjligheten till vissa växter och djur som vi vill ska kunna leva och frodas i ledningsgatorna. Och sen har vi då en specifik fjäril som vi värnar om i det här området som heter violett guldvinge. Och den skapar vi förutsättningar för med att skapa dels de öppna ytorna som den vill ha, men även att den vill ju inte, den är tydligen väldigt dålig att flyga, så den vill ju ha vilplatser. Så då lämnar vi lite högröjt sly så att den kan stanna och få lite lä och vila upp sig till nästa flygtur. Ja, man kan ju säga att just Jämtland är ju ett hotspot för den här violetta guldvingen. Och då framförallt kring Storsjöbygden för att det är kalkrik mark. Det är mycket förekomst av de biotoper som den violetta guldvingen behöver. Och generellt sett i andra delar av Sverige så är finns det inte så mycket av den violetta guldvingen. Men här kring finns det ändå ganska mycket, så då har man ju ett ansvar att försöka gynna den på ett bättre sätt. Och då finns det väldigt bra förutsättningar då när man röjer en kraftledningsgata till exempel att skapa förutsättningar. Ja, en annan förutsättning för att den violetta guldvingen ska kunna finnas i ett område som det här är ju också att värdväxten ormrot ska finnas. Och det gör den ju. Vi har hittat flera exemplar här när vi har gått runt. Så det är ju inte bara att det ska finnas gräs och att det ska finnas buskar som den kan vila i, utan den behöver också den här värdväxten ormrot för att lägga sina ägg på bladen. När vi röjer som normalt och vart åttonde år, det är ju för att säkerställa säkerheten i ledningsgatan och att vi tar oss fram helt enkelt när vi ska ut och utföra arbeten. Så att det är ju någonting som vi gör konventionellt, det gör de flesta vart åttonde år. Men för att kunna skapa bättre förutsättningar för biologiska mångfalden, då ser vi att vi måste korta ner intervallen, annars är nysly växa så oerhört fort. Med att korta ner röjningsintervallerna tror vi ju på sikt att själva röjningen bör bli billigare än när man kör vart åttonde år. För då blir ju slyt så grovt, så då är det ju en tung röjning vi håller på med. Röjer man vartannat år, då blir det en ganska lätt och fin röjning att hålla på med. Så det bör bli billigare. Men det är ju det vi ska följa upp nu. Men vissa insatser som vi gör ju inte bara vid själva röjningen, utan även när vi kanterhugger så försöker vi att anpassa huggningen. Vi skapar brynmiljöer som är bra då ur fågelperspektiv bland annat. Och så försöker vi att hamla lite träd, alltså vi höghugger blommande lövträd så att de ska få byscha ut. Och så att vi får mer blommor för pollinerarnas skull. Och så dessutom så behöver ju inte vi ta vara på träden. Och då som sagt, då gör vi ju både nytta och nöja. Då blir det billigare för oss och så skapar vi bättre förutsättningar för pollinerarna.